Urban Girls Movement är viktigt därför att vi behöver involvera de personer i samhället som inte vanligtvis är med när man utvecklar städer och centrum. Och tittar man på stadsutveckling i världen så är flickor inte inkluderade. Därför i många städer så är det väldigt farligt för flickor och de blir faktiskt inlåsta hemma. Så att det gör att vi måste få med de 30% flickor som finns globalt i världen. Och det gäller även här hemma i Sverige. Vi är inte bra på att inkludera flickor.